Jag har ju samlat på mig ganska mycket kunskaper från mitt historiska vallraffande när jag gjort tv-program som har handlat om svensk historia. Och en sak som jag har koncentrerat mig på ganska mycket är ju att dricka sprit genom historien. Så man kan säga att jag har 1000 års erfarenhet av att vara full, både genom historien och på tv. Det här som vi har idag, att kvinnor och män kan, båda kan gå ut och ta en öl i det offentliga. Det är väldigt modernt. Så har det inte alls varit tidigare. Det var otänkbart till exempel för, om vi säger, boxningsmannen. Och det är det jag tänkte prata om.